Jag vill hälsa dig varmt välkommen till Aktiespararnas live-studio på Stora Aktiedagen i Stockholm. Och jag har fått in ett antal nya, intressanta och spännande gäster. Bredvid mig här har vi Jonas Olavi från Alfred Berg. Vi har Anders Birgersson, vd för VB Group, och Erik Stenfors från Hansa Holding. Ja, varmt välkomna. Tackar. Tackar. Jag tänkte be Anders och Erik prata lite grann först om era bolag och vad ni gör för någonting. Ska jag börja? Ja, jag heter alltså, jag får börja med att tacka för inbjudan, Lars. Det är trevligt att få vara här. Jag heter alltså Erik Stenfors, vd och grundare för ett bolag som heter Hansa. Vi håller på med produkttillverkning. Inte åt oss själva utan åt våra kunder, och relativt ungt bolag, från 10 år. Nu har vi vuxit i en omsättning på ungefär 1,8 miljarder, 1600 anställda i 6 länder. Mm. Ja, Anders Birgersson heter jag, är vd-koncernchef för VBG Group. Vi är en internationell verkstadskoncern, omsätter drygt 3 miljarder och finns med huvudsaklig inriktning på komponenter och delsystem som vi tillverkar under egna varumärken, främst för kommersiella fordon, bussar, lastbilar och anläggningsfordon. Mm. Tittar man i herrarnas kvartalsrapporter så går det ju bra för er nu, vilket är kul. Är det något speciellt som ni är extra glada och stolta över? Ja, när det gäller VBG Group så skulle jag vilja lyfta fram den tillväxt som vi nu har, organisk tillväxt. Tittar vi på senaste kvartalsrapporten så låg den omkring 15-16% och även år till dato på de nivåerna. Och det är vi väldigt nöjda och glada över. Att det är både när vi kommer in på nya marknader, men naturligtvis en stark marknad. Mm. Ja, tack. Fina finansiella nyckeltal såklart, men vi är också en spännande fas. Vi håller nu på att bredda vårt kundområde från Norden till övriga Europa, och där ser vi fantastisk potential. Och sen har vi också annonserat nu att vi har påbörjat processen att byta lista från First North till Nasdaqs huvudlista. Trevligt. Ja, vi har ju ganska bra koll på, tycker jag, vad en vd i ett bolag gör. Men vad gör en allokeringsansvarig på Alfred Berg, Jonas? Ja, en allokeringsansvarig tittar igenom agendan på morgonen, stämmer av positioner och flöden i fonderna helt enkelt. Mm. Och sen gäller det ju de investeringar, bolag som man har investerat i, där tittar man lite extra noga om det har kommit någonting nytt sen gårdagen, och eller om det förväntas någonting, till exempel en presentationsdag som det här då, får man lägga på minnet då. Mm. Jonas, när du tittar då på verkstadsbranschen ur en analytikers eller allokeringschefs synpunkt, vad ser du då? Vad tycker du? Ja, men jag tittar på Q3-orna, och det här är två väldigt bra exempel, så kan inte jag se några svaghetstecken än. Men marknaden har bestämt sig för att det kommer sämre tider här framöver då. Och tittar jag på prognoserna för de här herrarnas båda bolag, så är de också lite symptomatiska utifrån vad marknaden generellt tror. Det blir förmodligen ganska bra nästa år. Sen är det lite mer osäkert 2020. Mm. Och tittar man på de större verkstadsbolagen, så där har ju marknaden verkligen handlat ner dem. De här lite mindre företagen har klarat sig relativt sett bättre då. Så det finns en oro för att konjunkturen kommer att sätta sig. Det kan inte bli så mycket bättre. Men det här är ju lite grann undantag som bekräftar regeln då. Så att det gäller ju att läsa vd-orden då för att försöka förstå trenden också. Mm. Men du upplever inte att det finns potential från nu eller framåt för verksamhetsbolagen? Jag tror att det finns det selektivt, men inte på en bred massa, därför att det är en omställning nu på finansmarknaderna där man räknar med att räntorna kommer att stiga lite grann framöver då. Mm. Och centralbankerna drar tillbaka sina stöd, vilket kommer minska penningmängden i världsekonomin då. Det kommer få efterverkningar på efterfrågan. Det kommer slå mot konsumenterna, och det kommer slå mot bolagens kalkyler och möjligheter att få finansiering. Inte vitt och brett, men på marginalen så kommer det att synas då. Och det är det som prisas in i marknaden just nu då. Erik och Anders, är ni undantaget som bekräftar regeln från det som Jonas har sagt nu?
Ja, det återstår väl att se då naturligtvis. Men det är klart att om vi pratar om VBG Group i vårt fall, så dels så känner vi oss, har vi en bra finansiell situation. Vi gjorde en större förvärv här för 2 år sedan och har kommit tillbaka och har den finansiella situation som till och med bättre än vad vi planerat, både gäller skuldsättning och så vidare. Så på det sättet så känner vi oss ganska trygga med att vi har en finansiell situation under kontroll. Men framförallt skulle jag säga att för VBG, så för oss är det så att vi har fokus nu i nuläget på att komma in på nya marknader och har börjat då, har den etablerat oss i Kina, i Brasilien. Brasilien, marknad som är ganska svag. Det kommer att komma en uppgång, så jag tror också att givet att vi då får den tillväxt som vi hoppas på det, så kan vi ändå fortsätta ha en ganska bra utveckling för koncernen. Även om vi på de etablerade marknaderna i Nordamerika och Europa kanske kan komma att se en sättning här i slutet på 19 eller 20. Så att jag är ändå ganska trygg med att vi ska kunna hålla upp en någorlunda intressant tillväxt över tiden då. Mm. Erik, är du lika positiv som Anders låter? Ja, vad gäller då Hansa, vi har ju precis höjt marginalmålet och ser, som jag nämnde då, stora möjligheter att växa. Men sen har vi också en affärsmodell som är lite mer konjunkturoberoende, så vi ser möjligheter i högkonjunktur men kanske minst lika stora möjligheter i en lågkonjunktur. Mm. Det pratas ju mycket om handelshinder och så vidare idag. Vad har du för synpunkter på det här, Jonas? Hur stora problem får bolagen om de här handelshindren går igenom? Och sen är det ju lite Trump, han kör ju stenhårt och sen backar han lite grann. Så att, vad gäller egentligen? Ja, nu är det ju fokus på Kina då. Mm. Och alla som har ett handelsöverskott mot USA ska straffas till att inte ha det. Och nu kommer ju någon typ av upplösning i samband med G20-mötet i slutet av månaden eller till helgen då. Men sen finns det fler länder då, eller regioner. Vi har också Europa som har fått lite respit vad gäller bilar. Där kommer man gå på bräschen, tror jag, rätt hårt efter att man är klar med Kina. Och sen har vi också Japan då, så det här är ju inte över. Sen så syftar ju det här kriget då på att få ner tullarna. Alltså lyckas Trump i sin uppsåt så kommer det bli bättre. Men först kommer det smärta, och under den smärtan så är det mycket stolthet så som sväller, inte minst Trump då. Så det här är ju någonting som såklart påverkar bolagen, beroende på lite grann vad man har för produkter och försörjningskanaler. Mm. Erik och Anders, påverkas era bolag av detta? Ja, det är klart att det på något vis påverkar det ju när det kommer mellan olika nationsgränser och så vidare. Men tar du VBG och vi ganska stora Nordamerika-verksamheten vi har, så har vi ju fabriker inne i USA. Och vi har även tillverkning i Kanada. Och så här har vi möjligheten också att flytta produktion mellan de olika ställen, så på det sättet förändrar det. Men tar vi till exempel ståltullarna som har kommit in nu då, och han vill främja den inhemska amerikanska stålindustrin, så kan man väl säga att det som har hänt egentligen är bara att stålpriserna generellt sett har gått upp i USA. Det är inte flera stålverk som öppnar i rostbältet för detta, utan det blir bara ett dyrare läge och de amerikanska stålföretagen tjänar mer pengar. Så att det är ju frågan egentligen hur detta står. Och för vår del så kommer vi att transportera detta vidare till slutkunden. Vi kan ju liksom inte absorbera detta. Va? Erik, lite kort för vi håller på. Ja, jag håller med Jonas. G20-mötet blir väldigt spännande. Jag håller också med dig. Kommer Trump och backa, men vi har inte sett någonting än. De handelshindren ökar, de klart vissa kunder kommer påverkas. Men i vår affärsmodell gäller det också att rita om tillverkningskartan, så vi ser ju möjligheter även om handelshindren ökar. Just det. Stort tack till panelen för att ni ville komma och gästa oss i studion. Tack. Och nu kommer vi att starta upp en ny seminariumgång. Så välkomna att titta på 4 stycken intressanta seminarium. Tack.